Hindra att se vad grisen gjorde. Va? Bä. De kommer inte, de bara äter. Kan man locka på den? Hur låter den? Du. Men de kan ta upp de där frädjarna. Så finns det runda vingar. Men jag kommer ihåg när vi var här. Då hade den frädjarna uppe så. Jag drömde om en påfågel i förrgår. Det var jätteläskigt. De är fina när de drar upp de här fjädrarna. Ja, för de är jättefina. Och fått dem. Ja. Ska du få en till? Ska du få en till värld? Det är mamman. Ser du tråkig mamma ser ut? Men kissa då. Men filma på den. Ja, Joel hon gör. Vad är det? Har du fått dem? Läxorna? Ja. Pip, pip. Kommer alla till det? Pappa. Med så stora. Bajskorv. Bajskorv. Massa bajskorvar. De sitter på kaninerna. Kolla han där uppe. Jag sitter på kaninerna. Tingla, vad heter de? Lillan, Stina och Frida. Frida, då ska jag se någon kommer. Hästen! Nej! Och kolla, de har nog hästbajs inte. Det var lite bajs. Kolla. Ta den längre ut. Häst. Här finns det ingenting. Jo, den ligger där inne. Vad är det? I sitt lilla bord. Är det en kanin? Den luktar geten. Och en dvärg. Ja, den är geten. De ser så tjuriga ut. Nej. Ska det här då? De klappar. Nej. Jag vet inte hur jag ska filma på.